Hans Sävström, sportchef i Sveriges paralympiska kommitté. Hur har första tiden i Rio varit, tycker du? Om vi säger sen vi fick hit våran trupp så har det känts väldigt bra hela tiden. Redan från de första som anlände så kände jag att det här är en stämning som är lite utöver vad vi har haft tidigare spel. Så det har varit riktigt skönt och vi behåller den stämningen, så det är bra. Om vi tittar på det sportsliga då, vad tycker du skiljer årets paralympiska trupp jämfört med de tidigare du varit med och tagit ut? Ja, dels som jag sa, vi har den här härliga stämningen och det tror jag också beror på att vi har som trupp en högre lägsta nivå bland de aktiva. Och vi har också jobbat under den här fyraårsperioden sedan London med coachutveckling. Vi har vår elitidrottsskola, så att vi har få till någonting som är lite annorlunda än vi brukar ha. Aktiva som känner varandra över idrottsgränserna och som bryr sig om varandra, och det skapar den här härliga stämningen. Så att det skulle jag vilja säga är den stora skillnaden. Du lyfter bland annat fram det ni har jobbat med. Känns det då skönt att det är många unga med och många unga som dessutom levererar? Självklart, för att det här är någonting som i min egenskap som sportchef så är det här någonting som jag har haft som vision att jobba med elitutveckling inom svensk parasport. Och vi startade med att utveckla ledarsidan en gång i tiden. Och nu har vi kommit lite längre. Vi jobbar med specifika stödfunktioner till de enskilda aktiva och de unga aktiva. Och när vi då ser att det ger resultat, det är klart att man blir nöjd. Det har ju börjat trilla in ett antal medaljer här nu till Sverige. Vad betyder de för svensk paraidrott? Jag hoppas att de betyder mycket, och jag tror också med den mediala bevakning vi har att det är många där hemma som gläds och också blir inspirerade. För det är ju faktiskt det vi har som grundmålsättning, att vi ska få fler personer med funktionsnedsättning att bli aktiva på något sätt. Sen blir inte alla paralympier, men paralympierna är bra förebilder. De prestationerna vi fått se från svenskarna hittills då, vilka av dem är du mest överraskad eller mest nöjd över? Ja, men i grunden som vi sa, jag är jättenöjd över att vi ser att de unga som gör premiär presterar bra. Men även att de som har lite grann i bagaget också gör det de inte har gjort förut och gör lite bättre. En överraskning var i den första medaljen när Maja tar medalj på ryggsimmet som hon knappt trodde att hon skulle gå till final i. Men jag är lika överraskad och nöjd med, om vi tar Filip i skytte, som i sin första premiär är iskall och går in och skjuter sig till final. Det är jättestarkt. Och vi har många sådana exempel där man presterar lite bättre än man någon gång har gjort förut i just sitt första försök. Och det är riktigt, riktigt bra. Några av de här lite äldre, starka korten, om man så säger, Jonas Jakobsson, Anna-Karin Ahlqvist, går ju ändå mot slutet på sina karriärer. Hur viktigt då är det att det finns en liksom coming generation? Ja, men om vi tar Jonas då till exempel, så jag tror inte han hade varit här om det inte hade varit för alla de nya unga skyttar som finns. För att det är ett team som är så mycket större än vad vi har haft på många, många, många år. Och han såg ju att här kommer en massa arvtagare som har kompetens och kapacitet. Så han ville vara med framförallt för att vara en förebild och stöd för dem. Men också givetvis för att göra sitt 10:e Paralympics, vilket är storslaget. Kul, tack! Tackar!